minut så jag bara kan ta upp där. Varför är vi här idag? Vi är här av en anledning. För att hjälpa de drabbade i Baluchistan. یه شب ماشه مشکلی باز باشه شب بوده برای یاد دیگه وقت فکر بکنه که چه این شب ما درو موج بوده گن آت کنه دام و این به خاطر یک چیزی که همشان که کمکی که مالوتن این مردم که بدبختی دا کفتگن که آوان بارو ما کنه دام. Och vi såg ju de drabbade personerna i filmen. Nasrin berättade även om situationen där. Jag vet inte om alla ni förstod, jag hann inte översätta, men det är verkligen korrupt där och alla pengar kommer inte alltid fram. Och det är också en av anledningarna till att Abadika startades. Vi är ju här för att stötta dem. نه ولی چیزی که سنده باشی که شما وقت یه فیلم دید و وضعیت زانه و نسرین وقت کسایی که باشی که مشکلات بازن تانگو و این ذره که مردم روان کن همیشه نرسید مردمانا و به همشه آبادی تا هنو جوان بود به یه کمکی که بهتر مردمانا برسید. Abadika är en ung organisation som har en oerhört ljus framtid. Och med både din och min hjälp så kan vi lyfta fram den här organisationen. Vi kan hjälpa de drabbade människorna. آبادیکا نوکی ارگانیزیشنه بله پدا آینده واشین دیما هنو هستن و این می درستیگه مسئولیت این که ما بحر بزورن و تلاش کنیم که دیما بدازن खुशबू